Jag har tänkt att visa er hur man gör supported headstand. Jag har fått en del frågor och det här var framförallt en av de påsarna som många av er undrade över. Jag har precis avslutat en klass som jag har hållit här på Solvinjansa där jag jobbar i 35-40 graders värme. Så jag är lite seg i roten måste jag erkänna, men jag ska försöka visa er hur man gör. Och till att börja med så vill jag bara visa hur man sätter upp en pås på rätt sätt. Du ska stå på knä och gå ner med armbågarna i mattan och sen ta tag med vänster armbåge med höger hand och höger armbåge med vänster hand, så att du liksom greppar dina egna handbörjare, ni hör, dina egna armbågar. Och det är det avståndet som du ska ha dina armbågar. Och inte bredare och inte smalare, utan exakt så. Och sen så vecklar du ut dina händer, flätar ihop fingrarna. Var noga med att lillfingret, det nedersta lillfingret, hamnar innanför. Så att du inte har lillfinger på lillfinger här, för då kommer du att trycka och det kommer göra ganska ont på lillfingret. Och sen även ta av dig ringar ifall du har. Sen så kommer du att sätta ditt huvud i den här lilla handskålen som du just har skapat. Och börja gå med tårna upp mot ditt eget ansikte. Och det gör du för att få dina höfter i linje rakt över dina axlar. Så att vi får en rak linje. Precis som när du står upp så vill du ha vrister, knän, höfter, axlar, huvud liksom i en rak linje. Och då ser det ut så här. Du börjar tippa fram. Tipp, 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 tipp. Och sen när du börjar tippa så tänk på att inte sjunka i axlarna utan pressa ifrån med underarmarna. Och sen kan du börja lyfta ett ben upp. För jag vill inte att du i det här läget börjar sparka dig själv upp. Så att det handlar inte om att försöka kicka sig upp. För då riskerar du dels att ramla över. Och du kan göra illa i nacken, du kan göra illa i ryggen. Och dels är det ju ganska tydligt tecken på att du inte har rätt core-styrka för att komma upp själv. Och då tycker jag att du ska stanna och göra dolphin dog. Alltså, som en vanlig down facing dog. Fast du står på underarmarna. Och det övar upp styrkan. Och sen tycker jag att du ska koncentrera dig på att göra mycket core-övningar. Båten och så vidare. Men som sagt, när du kommer trippat upp med tårna och du kan börja lyfta ett ben, så kommer du att känna ett dragläge nästan. Så du känner här kan liksom andra foten börja lyfta. Utan att du sparkar dig själv, utan att du bara lyfter. Och sen kan du då kanske få upp båda dina fötter. Jag tycker om att flexa mina fötter här en del. Jag tycker om att peka med tårna upp. Det är lite som det faller dig i smaken, vad som passar bäst. Jag tycker att med flexade fötter så är det lättare för mig att hålla balansen. Så det är alltså ett ben upp. När du hittar dragläget så börjar underfoten så sakta och lyfta. Och där kan du stanna, du behöver liksom inte alls gå längre, utan stanna där och jobba där du är. Sen kan du även gå upp med båda benen samtidigt. Det krävs det lite mer core-styrka för att göra. Men sen kan du stanna halvvägs på ett annat sätt som är ganska skönt och under själva uppbyggnadsfasen ska visa det. Så börja med som sagt igen. Ta tag i dina armbågar. Gör din lilla fingerskål, huvudet och trippa fram. Och sen när du är framme så kan du böja ett knä. Ta ett litet skutt upp och sen böjer du andra. Så stanna här, gå bak med rumpa tills du har liksom den raka kroppslinjen. Sen kan du sträcka upp ett ben, kanske stanna här, eller sträcka upp det andra benet. Och flexa tårna om det känns schysst. Och du kan även ha lite skoj här och gå in i en liten variant. Kanske rakt så, kanske böja. Och så. Och sen försök alltid gå ner med något sån här kontroll. Efter att du har gjort en headstand eller någon inversion så tar du alltid chance på. Så ut med knäna, fram med fingrarna och bara låt pannan få vila. Och här stannar du ett par andetag.
tag. Och det gör du för att du har ju stått upp och ner, allt blod i ditt huvud, så du vill inte bli yr, du vill inte svimma eller ramla omkull. Så ta allt i det. Sen är det viktigt att du lägger de här inversions och upp- och nervända påsarna. De hamnar alltid i slutet på ett yogapass. Av anledningen att du vill vara varm, du vill ha jobbat upp din core-styrka innan. Och planerar du att gå in i någon variation med skorpion, så fötterna ramlar över och ner mot ditt huvud, då vill du ha gjort tillräckligt många backbend så att du är öppen. Öppnat hjärtat och är mjuk och fin i ryggen. Så börja aldrig med de här påsarna i början, utan de ligger i slutet helt enkelt. Men det jag kan tipsa er om är dels dolphin dog för att öva upp styrkan. Träna core, träna på the setup. Bara hålla i armbågarna, fram, skål och trippa upp så att höfterna kommer upp. Det är en jättebra start att börja där. Och sen sa jag tidigare att jag vill inte att du sparkar dig själv upp. För sparkar du betyder att du inte har den kontroll och core som du behöver för att kunna göra den här övningen på ett säkert sätt. Men med det sagt, gör det mot en vägg och sparka dig upp. Bara för att få känna hur det känns att vara upp och ner. För det är ganska väsentligt att veta vad det är man strävar efter. Och sen, sist men inte minst, så tycker jag att du ska se till att göra de här övningarna tillsammans med en välutbildad och erfaren yogainstruktör. Alltså någon som vet, som kan visa dig, som vet allt om kroppslinjerna. För jag kan berätta, jag kan visa, men när det kommer till exakt dig så är det nästan så att det behövs någon som står och tittar på dig och hjälper dig och korrigerar. Sen kan jag även tipsa om att filma dig själv eller be någon ta bilder på dig när du gör en pose. För ofta så tror man att man gör på ett visst sätt och så kanske det ser på ett helt annat sätt. Så det kan också vara ett bra tips så att du vet till exempel axlarna, att inte axlarna är här uppe utan du får ner axlarna och trycker ifrån vid underarmarna. Så vikten är alltså inte i huvudet utan i underarmarna. Jag tror att det var det jag hade att berätta idag om supported headstand. Så att, och nästa gång ska jag försöka visa er och göra en liten film innan jag har hållit ett 90 minuters hot yoga pass så att jag blir lite mindre okoncentrerad känns det som. Men jag hoppas att det blev förståeligt i alla fall. Och ha roligt, inversions är asroligt.